kröning närmade sig med stormsteg, men innan Augustina fått kronan satt hon inte säkert. Och drottningen och kronprinsen hade fått hjälp från oväntat håll. Vilket datum är det? 22. Dan före dopparedagen. Det är den 22 december. Jag är skittrött. Det är rätt skönt ändå på ett sätt att vara trött. För att vi har årets bästa pyjamashelg framför oss. Det finns ingenting som är så himla gött som med julen när alla är lediga. Man vet att det är ingen som sitter på mejlen, det är ingen som försöker nå en, det är ingen som liksom, men alltså det är bara enda gången på hela året som man som egenföretagare får vara helt ledig och inte känna sig jagad typ. Alltså det är så himla skönt. Det här året blir en liten annorlunda jul på många sätt. Jag och Filip ska inte fira tillsammans och vi insåg igår att det är våran andra förlovningsdag och vi ska inte vara tillsammans. Nej, men vi har firat själva bara vi två på grund av corona och katter och lite så här. Så att vi tänkte att båda vill vara med sina familjer nu när man har möjlighet. Så att han åker till Stockholm till sin familj och min familj kommer till mig. Eller mamma och pappa kommer till mig, syrran firar med sin kille. Ja, men de ska komma hit. Vi har liksom alltid firat, när vi firat med mamma och pappa så har vi alltid åkt hem till dem. Och jag vet liksom inte om det kommer kännas som att det är en vanlig... Alltså kommer det kännas juligt när vi inte är hemma hos dem? Jag vet inte. Och det är första julen som jag firar utan min syster med familjen. Det kommer vara mycket annorlunda. Men det kommer bli mysigt också. Alltså jag ser fram emot att bara så här få hosta. Alltså jag ser fram emot att få göra julmat och duka fram på bakbordet i köket. Jag ser fram emot att duka. Och att de ska komma hit. Och ja men alltså det kommer bli så himla mysigt. Så julafton är bara att mamma och pappa kommer hit och vi firar jul tillsammans. Och sen juldagen och annandagen och alla dagar i mellandagarna. Då ska jag sitta i pyjamas. Som att jag inte gör det någon annan dag. Men det är liksom på en ny nivå. Juldagen och annandagen. Det är, man skäms inte ett dugg över att man har på sig pyjamasen. Man kan till och med gå ut och handla typ med pyjamasen under ens vanliga kläder. Och sen så går man tillbaka och bara... Ja, det kommer bli så gött. Men innan det kan bli julafton så har vi lite småfix att göra. Vi ska slå in julklappar och jag ska göra köttbullar och min ska göra chokladfudge. Och så ska vi till Falbygdens ost och köpa lite delikatesser. Come all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him. Come let us adore him. Come let us adore him. Christ the Lord. Choirs of angels sing in exultation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God in the highest. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Christ the Lord. Father, now in flesh appearing, come let us
us adore him. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Christ the Lord. Jag håller på och provdukar. Jag inser att det saknas någonting. Det saknas någonting på mitt huvud. Jag har haft en tradition i hur många år som helst. Alltså sen min vloggmas begynnelse. Jag gör det som tradition varje... Alltså sista dagen på jobbet innan julafton att jag alltid har tomteluva. Och det är visserligen inte dagen innan julafton än. Men jag tänker att det här räknas. Nej, men så jag håller på och dukar lite här. Se vad jag gillar för någonting. Så under här så har vi ett par tallrikar som vi hade på ett bröllop. Vi fick låna de här utav Philips föräldrar och sen så fick vi behålla dem. Och på det så har jag det här lite juliga, tänkte jag, pepparkaksfatet typ. Som jag hittade på Tradera. Till de här faten så hittade jag också ett par matchande glöggkoppar på Tradera. Älskar! Sen har jag silverbestick som jag också samlade till bröllopet. Jag har ett härligt format glas som jag hittat på second hand. Och sist men inte minst det här dricksglaset som jag hittade när jag filmade en vlogmas. När jag var nere hos min kompis Anna. Det blir bra. Och så lite också loppade servetter som jag också hade till bröllopet. Jag kanske ska visa också vad jag köpte på Falbygdens. Ost när jag var där. Jag kan börja med att jag har tjuvöppnat Cola Fudge som jag köpte. Så köpte jag de här 2 ostarna som jag skrev att är mina favos. Alltså de är så himla goda. De ska vi ha på vårt julbord. Och så köpte jag som jag ska ha när jag gör sås. Lite svartvinbärsgelé. Ska jag också göra köttbullar så jag tror det kommer passa skitbra. Så passade jag på att köpa lite honung också. Honungen är från bina i Falbygden. Det känns ju bra. Svartvinbärsgelén är Brunneby. Borensberg minsann. Det är ju Östergötland. Och den här osten tror jag är från England. Så att den är importerad. Tyvärr. Och sist men inte minst så köpte jag Sveriges godaste pepparkakor. Om man inte gör dem själv vill säga. Och det är de här Nyåkers. Som jag fick smaka hos mina grannar. Och då tycker jag också att förpackningen, alltså typ den här burken är bara så himla fin. Så. Och det luktar skitgott. Jag ska göra Mannerströms köttbullar nu då till julbordet. Jag har faktiskt inte gjort dem förut men det ska bli intressant att testa. Alltså det där var så otroligt enkelt.
Jag är så glad att det finns en paketbox så nära mig. Det är annars någonting som brukar vara i stan. Inte på landet. Att ni aldrig kommer kunna veta ifrån. Men jag är så lycklig över att det är liksom instant jul utanför. Att den här snön kom i natt. Alltså om den här snön stannar då är det ett julmirakel. Nu är det dags att slå på julmusik. Och så ska jag sätta mig ner och slå in julklappar. Alltså hur mysigt? Han ligger i sängen med Dauda. Nu kom han. Springer iväg. Men hallå, ska du inte gå ut Frank eller? Frank, du har inte fått vara ute på hela kvällen. Det går inget bra. Snacka om att göra allt annat än det du vill. Ja. Ja, han vill bara spela Bingolotto. Ja, jag har ju också sitta kväll här nu. Fast med trav. Fast jag kollar med tragen istället. Mamma, har du någon sån här krok? Jo, en krok över som har ramlat av någonting. Ifall man skulle ta... Jo, så man tar bort det här snöret. Ja. Ja. Det gör jag. Jag har filmat asmycket så jag är nästan lite såhär, shit, det kommer bli värsta vloggen om jul. Men varför inte? Men folk orkar kolla på det under när julen är över liksom. Jo, det tror jag. Ja. Det är såhär, då är man ändå såhär, man väntar Ja. lång är reniga. Ja. Inte jag, men många andra. Jag ska försöka att få ut den så snabbt som möjligt. Ja, det är inte juldagar. Nej. Och så pyntar de så fint med sista. Vad mörkt det är. Är du ute i mörkret eller? Jag fattar inte att jag var vakna till det här. Alltså det är det
vackraste julafton som vi har haft på hur många år som helst. Alltså god jul allihopa. Jag är så lycklig så jag vet inte ens vad jag ska ta vägen. Vad är det här för julafton? Det är så stilla, det är så frostigt. Jag vet inte hur länge jag har varit ute nu. Men mina kinder säger sitt. Så himla ljuvligt. Och också batteriet håller på att dö. Minneskortet är fullt. Det är dags att gå hem. Men alltså vem vill gå hem? Kolla på det här. Vem vill gå hem? Inte jag i alla fall. Vem behöver julbord och kalanka och julklappar när man kan få det här? Det här är ett enda stort julbord, julklapp och kanske inte kalanka men... Jag steker mina då. Ja, hur många ägg vill du ha? Jag vet inte riktigt. Ska pappa ha kokt eller stekt? Nej, han vill nog ha kokt tror jag. Ja. Kristus till jorden Urban. och ser en frälsare. Det är lite i källaren. Det är som vanligt. Jag håller alltid tonen. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old unsigned? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. När jag hjälpte mamma att julpynta granen igår så hittade jag de här i hennes låda som jag tänkte skulle vara så himla fint till dukningen. Kolla på det här! Men alltså det känns som att det var menat att den skulle vara där. We'll talk a cup of kindness yet for old lang syne. For old lang syne, my dear. For old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for old lang syne. Har du en bra julafton mamma? Jaha, en utav de bättre. Ja, vad roligt att höra. Kan ni fatta en god människa, höll jag på att säga, gott folk, att jag vaknade i morse rätt tidigt och tittade ut genom fönstret och bara, har det snöat mera? För det var bara puder stänk på backen. Men när jag tittade en gång till så såg jag det var ju fan frost. Ja. Och då blir det ännu vackrare för då sitter det ju fast. Ja, alltså frost är egentligen vackrare än snö för jag bara för det täcker ju allt bara. Ja, och så blir det så häftiga mönster. Ja. Alltså, wow. Det är det bästa som finns. Ja, och så blev det på julafton. Ja, alltså det är så sjukt att det ändå har varit så här snö och så smälter det lagom till jul och man bara, det är klart att det smälter till jul. Och sen så alltså 23-24 så blir det bara snö och frost. Och så ska det bli milt igen. Alltså det är helt otroligt. Helt otroligt. Och nu Tack väderguden. bara vänder jag om och visar laggården med lampan och sjön. Och... Ja, det finns så mycket som är fantastiskt med att bo här. Men alltså när man kommer ut på gårdsplanen här och så ser man den här vyn ner mot sjön. Alltså jag blir helt trollbunden varje gång. Och då vet man att man bor på bästa stället. Ja.
ute på en liten juldagspromis på morgonen. Jag bara vaknade och så hoppade jag direkt upp. Skippade det där med pyjamas som jag pratade om innan. Nej, men alltså det är de sista timmarna med frost och minusgrader, så jag tänkte att jag skulle passa på. Så såg det ut som det skulle bli. Ja, men det är liksom det är rosa moln och grejer. Så det såg ut att bli rätt klart idag. Alltså vi fick en fantastisk julafton. Det var igår på så många sätt. Alltså det är någonting, alltså det blir som magi när man får det här lilla kalla snön, frosten. Det sätter sån ton på hela dagen. Och så är det liksom att bo här där vi bor. Alltså det är settingen, alltså det blir jul även utan ett sånt här boende också. Men det är liksom som en extra krydda. Liksom som igår kväll att stå där på gården och elda och det är frost och julgranen och så himla mysigt att mamma och pappa kom över och bara lite mysig julafton och bara stanna på samma ställe hela dagen och inte göra så mycket. Alltså jag och mamma, vi bara sa det att det som gjorde typ hela julafton var ju att tända eldkorgen och stå där och dricka glögg liksom. Behövde inget mer. Men jag ska gå en runda nu. Så kul att ni har velat hänga med mig nu hela mitt december och upptrappningen till jul och mina förberedelser på självaste julafton. Hoppas ni har tyckt att det var kul. Nu blir det julledigt. Hoppas att ni har haft en fantastisk jul, att ni har ett par fantastiska juldagar. Hejdå!